bakom Åkerby i år till Hökaräng. Men sen jag gick till Hökarängen. Ja. Det är så länge sedan jag gick. Hökarängen brukar åka tunnelbanan. Och det tar så lång tid att man kommer. Så det kan gå. Det är inte så. Det har gått nästan jag har ställt. Det är fast bara. Det är en klocka. Använd den nästa gång. Ja, nu ja, men nu ska jag använda innan. Det är lag på det. Jag filmar så jag kommer gå till polisen annars. No two. Boss.
första. Här är SJ-området. Basen SJ-området. Längre fram här har vi. Nu kommer vi till Pepparvägen. Det är längsta vägen i Farsta och Hökarängen. Det finns från Hökarängen till Farsta. Den är en jättelång väg. Pepparvägen heter det. Den här är en fin och rolig resa. Nu går jag från Farsta till Hökarängen. Därifrån går jag till så jag kommer till bussen och går till Gubbängen. Jag får se när bussen kommer. Ifrån Hökarängen till Gubbängen. Nu kommer jag i fas här. Här har vi en skog. Här kan man sitta och vila om man vill. Om man är trött. Här är många som bor. Det är nära till Hökarängen. Ganska långt att gå. Så vi ska bussen tillbaka. Det är som man åker med. Ifrån Hökarängen. Så jag kommer filma en liten extra grej. En bonusfilm. Så jag kommer lägga upp den här så jag kommer berätta lite om stället. Som jag går förbi. Så jag öppnar på min YouTube-kanal. Gillar ni det här så kan ni kolla på filmen om vägen från Farsta till Farsta. Vi på min YouTube-kanal. Det är mycket att se under vägen. Här måste sitta två stycken. Här nere på tunnelbanan. Ser ni sessan här? Nu är det vår. Och snart är det sommar. Härligt. Nu får vi ta den här mot Farsta strand. Vi
sig på sig. Så. Via Hökarängen upp till Gubbängen. Det är längst här från något filmen jag gör. Nu är snart framme i Hökarängen. Hökarängen som vana och Gubbängen som vana ser man i, mellan varandra. De ligger så långt ifrån varandra. Och nu kommer stan, kommer tåget mot Stockholm, mot stan, mot... Hässbystrand. Stor balkong. Eller så är det en sal. Så ni får väl se själva. Man tycker sig som att ha en balkong. Eller både och. Skriv det i kommentaren här. Ja, skriv det öppna. Så går vi här. Till Hökarängen. Gillar ni filmen om Hökarängens lilla djurmarknad? Så ligger på YouTube-kanalen nu. Och en annan film från Hökarängen till från Gubbängen till Hökarängen. Det går på YouTube-kanal. Nu kommer jag göra ett paus här. Vi slår tillbaka när vi kommer till Gubbängen. Jag är på väg till Gubbängen. Nu har vi kommit till Hökarängen. Hökarängen är ett område där jag bor. Nära till stan, nära till Farsta centrum och något. Nära till Gubbängen. I Hökarängen finns det en restaurang. En Zekako Mondondo. Och så är det pizzor och andra saker. Och även finns det en thailändsk restaurang. En thailändsk affär. Där man kan köpa så. Här kommer vi till Hökarängen. Hökarängens lilla centrum.
Hökarängen. Eller Hökarängen till Gubbängen. Här har vi matdags i Hökarängen. Hökarängen är de kristna. Det finns... Södertörns kyrka. Så det är vad det heter. Där är jag döpt. Jag anser sig med Högdalstippen. Nu kommer vi på oss igen. Då kommer vi till Gubbängen. Där svänger vi av vänster. Eller höger mot Gubbängens bibliotek. Innan ni är här så kan ni kolla på när jag filmade invigningen av Årstas bibliotek. Det finns på min YouTube-kanal. Och nu ska jag filma Gubbängens också. Så vi får nyrenoverade bibliotek också. Och nu ska jag filma några Djurgårdsdalens också. Det var skriva här nere. Men nu är våren här, sommar snart. Våren kvittar. Nu kommer ni få se hur det ser ut i Gubbängens bibliotek. Jag kommer att berätta lite om Gubbängens bibliotek. Nu kommer mest. Jag kommer också filma i biblioteket i Aspudden. Just nu måste jag lägga fram. Men nu blir det Gubbängens bibliotek först. Och sen några Djurgårdsdalen. Så alla bibliotek som är nya har jag filmar jag. Jag kan, om ni vill, ska jag filma på Flamströms bibliotek i nedklassen. Om ni vill. Så vi är på Stockholm. Nu kommer jag snart och basa igen. Högdalen, Gubbängen, finns även rastgrej för hundar. Det är smart och praktisk. Och miljövänligt. Då slipper man kliva i hundbit. Nu kommer vi basa här. Jag har tillbaka. Det hållet. Jag lägger över gatan så vi är på rätt håll i bibblan. Nu går vi så här. Det är uppe igen. Tja, nu kommer vi upp igen. Här är Gubbängens hallen. Och Gubbängens parken. Eller Gubbefältet. Gubbängsfältet som också heter. Gillar ni det här klippet? Tryck tummen upp och tryck på din klocka. Så får ni se mina filmer snart och från om. Nu kommer Gubbängens bibliotek att filmas. Så håll så god då. Hur det kommer se ut där. Gubbängsparken heter också Gubbängsfältet i Gubbängen. Gubbängen har även en idrottshall, Gubbängens idrottshall. I Gubbängen finns det väg till Hökarängen. Hökarängen ligger i Söderort i Stockholm. Gubbängsfältet
är en bra picknickställe för både stora och små att ha picknick i. Gubbängsfältet ligger i Stockholm och det är Stockholms stad och Stockholms län. Och det ligger söder om stan, Gubbängsfältet, och det ligger på söderort på gröna linjen i Stockholm. Det är lätt att ta sig dit med tunnelbana eller buss från Älvsjö till Gubbängen eller Hökarängen och gå en promenadstig på bara 5, 6, 3 till 4 minuter. Så att ja, det finns mycket att se i Gubbängen och Hökarängen. Nu kommer vi snart till Vatör kyrka som ligger i Hökarängen. Och det är en enda kyrkan i Hökarängen. Och Farsta har ju en annan kyrka som heter Centrumkyrkan. Men Satörkyrkan är Farsta och Hökarängens kyrka och ihop. I Hökarängen kan du även handla på Matax. Det finns mycket annat att se i skogen. Här kan du även naturreservat och uppleva naturen och trafiken samtidigt. Det finns mycket att en fin promenadstig att gå från Hökarängen till Gubbängen. Eller tvärtom. Där har han sina husen och motorvägarna. Där har vi även mat, även Willys och han var Max. Och även butik Plantasien. Nu kommer vi och svänga här mot kyrkan som ligger i Hökarängen som heter Vatörkyrkan. Man kommer berätta också om när den invigdes och när den byggdes. Det finns områden, Hökarängen och Gubbängen. Så att ja, men det finns mycket att se i under vägen. Man kan gå till kyrkan. Och ja. Men då kommer jag berätta om kyrkan just nu. Och det här är en bonusfilm i promenaden mellan Hökarängen, Farsta, Hökarängen och Gubbängen. Tack så mycket. Det här är den. Vaktörkyrkan i Hökarängen invigdes 1960 och tillhör Farsta och Hökarängen församling. Även promenader till Örbyleden. Vaktörkyrkan i Hökarängen är en fin kyrka. Och sammanlagt så ligger den i Stockholm och tillhör Stockholms stad. Vatörkyrkan i Hökarängen är jättefin, invändigt och utvändigt. Liten vänlig kyrka. Trappen upp här är en gammal tegel. Det här är en tegelkyrka utav tegel. Trapporna som ni såg är gjort av också tegel. Och här kommer en trapp till som är gjort av tegel i Hökarängen, kyrkan. Nu kommer vi upp till en och även smide där grejerna. Där har du trappen till Vatörkyrkan. Och nu kommer vi upp till själva innergrejen till kyrkan där man även kan ta upp med och upp med bilen. Du kan även beställa din färdtjänst eller åka kommunalt. Du bara tar tunnelbanan till Hökarängen eller till Gubbängen. Och gå därifrån, det är bara 3-4 minuter att gå.
Nu kommer vi till Vatörkyrkan i Hökarängen. Hökarängen är också en kristen församling där man kan be och tända ljus för de som har gått bort. Nu går vi in i kyrkan. Den här kyrkan invigdes 1960. Och är jättefin kyrka. Även invändigt är gjort av tegel. Där har vi innergården där man kan sitta och fika på för församlingen. Och här kan man uppleva sina grejer. Här har många haft sin examen och skåsutlutning. Tidigare har jag gjort det i Hökarängskyrkan. Jag är även döpt i Vatörkyrkan i Hökarängen. Här ser man när de spelar piano. Där har vi även, man kan tända ljus för de som har gått bort. Ja, den här kyrkan är jättefin och jättebehändig kyrka. Jag hoppas att ni gillar det här bonusklippet. Så gör en tumme upp och tryck på den klockan. Så får ni se en av mina filmer snart. Här är en bonusfilm om Vatörkyrkan i Stockholm. Som ligger i Hökarängen. Mellan Hökarängen och Gubbängen. Ja, det var den kyrkan där som heter Vatörkyrkan. Då får ni se namnet Vatörkyrkan. Så tack för mig. Hej! Hökarängens tunnelbana invigdes 1950 och ligger i söderort. Innan tunnelbanan Hökarängen upptäcktes var slutstationen Gubbängen. Men nu går tunnelbanan även till Farsta strand och Farsta. I Hökarängen kan du ta tunnelbanan till Slussen, Hötorget, T-centralen och även till Hesby strand och Hesby gård, Vällingby, Råcksta och Åkeshov och Alvik och sen söderut mot Farsta strand. Hökarängens tunnelbana är en fin linje och ligger på linje 18 i Farsta. Invigdes den 1 oktober 1950. Ombyggdes den 19 november 1958. Sju år senare gjorde de om tunnelbanan Hökarängen och byggde massor med hus bredvid som är lägenheter. Hökarängen är en fin område. Hökarängsbanan och Hökarängen.